Ja, hej, välkommen till en ny vlogg. Idag ska vi göra en Q&A. Ja, det blir 400 special. Så nu ska vi svara på lite frågor här. Första frågan kommer ifrån Erik, heter han, med C945 heter han på Snapchat. Okej, han skickar bara en bild på sig själv. Det var ingen fråga då, fuck han. Ja, och sen är det någon annan här som heter Lill-Erik. Hej, jag har en fråga till min Snapchat Q&A. Det är Suzuki eller KTM gillar bäst. PS, du är bäst. Vänta, vad var det jag tänkte på en dag som var mycket bättre med Suzuki? Jag tror det, jag tycker i alla fall att Suzuki är bättre för... Ja, jag tycker i alla fall. Ja, jag kommer inte ihåg det, hej då, okej. Och sen HD Fritid har lagt ut något. Det är Albin i den här skolan. Den här fula skolan. Vad är din favoritbil? Vad var din favoritbil? Volvo 242 Deluxe. Och sen skrev han att vi skulle ge en shoutout till HD Fritid. Så shoutout till dig, HD Fritid. Och nästa fråga kommer från Lin. Ja, min fråga är om ni har några mål med er YouTube-kanal. Ja, vårt mål är att nå 1 miljon subscribers innan 2019. Så vi kan tjäna asmycket pengar och ja, kasta dem åt helvete. Nej, men 1000 prenumeranter inom 1997, ja. 2019. Här är det simpelt. Kommer jag göra på mig en gång eller ej? Fråga hur länge vi kommer hålla på med Bongli Hej. Så länge inte ni slutar kolla. Det var ju alla frågor, så nu får ni se på lite vlogg här, va? Oj, jävlar. Nu fick vi en mystisk fråga här av Edda 99. Din YouTube-kanal, men när började du köra cross? Ja, när jag började köra cross. Jag var 6 år. Och då körde jag en Yamaha PV80. Jag är så himla glad för att jag gjorde mål med ballklubben. Så nu ska jag göra en Fortnite-dans. Ja, här kommer Linus med sin väldigt hemmagjorda sparkcykel. Så han har typ fast en fjärrkontroll här som han gasar och bromsar. Så han har skruvat sönder sin radostyrda bil och satt motorn här på och sen ja, alla batteriet och det här styrnings... Riktigt cool konstruktion alltså. Det ser du där. Ja, nu är vi i våran Batcave här. Vi är på ett ställe som... vi är på ett ställe. Nu ska vi öppna en läsk här. Så skapar vi så här och så ska vi göra en drama för det som är coolt. Och var mitt i skottzonen.
love you like I've never been. De här underbara killarna här nere. Och de ska få skjuts av oss hem. Vi ska få skjuts av dem hem. Det är bara ihop. Det är 40 eller med Marcus. Marcus är nog säkra så kommer det. Det är ju 40 fränare. Man vill ju inte riskera livet liksom. Jag förstår inte vad du menar nu. Ja, nu har vi kommit hem till Lagunäs igen. Tja, bögen! Ja. Vilket litet hål! Åh, det är jättelitet. Kan inte du gömma dig där? Okej. Okay. Gustav, gå ditåt så han ser mig. Ja, ska jag gå ditåt? Ja. Om ni har precis mött som jag, ta av byxorna. Nu är det så här. Nu ska vi gå och lägga oss och jag har gjort en eldriven legobil som man trycker på en knapp som glider iväg fort som fräsigen, lika snabbt som Blixt McQueen. Sen de andra i familjen kollar på film. Och jag brukar inte gilla att kolla på film. Men, och sen innan det så, ja, då hoppar vi lite studsmatta och sådant. Hej då! Gilla, dela, prenumerera. Ni får gärna lägga en tumme upp om ni vill. Det skulle vara schysst.